Ja, Mattias Bromé. Yes. En liten kort kommentar om matchen. Nej, jag tycker inte vi kommer upp i våra nivå som vi ska gå upp idag. Nej, inte nöjd i alla fall. Nej. Din egen insats? Nej, men jag tycker det funkar helt okej. Men det kan jag väl bli bättre som att vi förlorar också. Så är det. Du blev lite imponerande i förra säsongen här. Dina styrkor, vad tycker du själv att de är? Nej, men det är väl att jobba fast puckarna och ha bra fart i spelet och hjälpa mina medspelare att få bra chanser. För du verkar vara en riktig Duracell-kanin när du är ute på isen. Ja, men det är väl min spelstil att ha så bra fart som möjligt liksom. Den här säsongen då, vad tror du om den? Nej, vårt mål är att gå upp såklart och det är stora chanser och det är det vi ska göra. Det är det som finns. Hur känns det nu liksom? Ni har ju spelat två matcher nu. Vad kan man liksom... Känns det att ni är... Ni är på gång, jag måste säga. Ja, alltså, två förluster gör ingenting. Det är 50 gånger kvar och ser. Liksom. Alltså, man kan inte dra för mycket slutsatser och det är också det början av säsongen. Nu tar vi nya tag på tisdag hem mot Aspö. Det är bara att fortsätta bita ihop och köra nästa match. Liksom. Eran försäsong var ganska skakig, ja. Jo, vi vann med några stycken och förlorade några stycken. Men, så, jag tycker vi ändå nu i serien, jag tycker vi har kommit igång bra. Och vi har inte riktigt fått den utdelningen som vi behöver. Och det kommer. Vi får önska er lycka till. Tack så mycket.